Med nerver. Aha, gud du sa såhär, ja tack vare mig. Nej, det är foten. Kör! Vänta. Victoria! Kör, kom igen! Wow! Mycket bra! Kör nu! Snyggt! Kolla din balans och Då måste jag få. Sorry! Det var pengar från förra gången. Kör, kom igen! Snyggt, kom igen! Oj, snyggt! Kom igen grabbar nu! Sista 10, hårt nu! 9, 8, 7, 6, Kom igen Göran! 4,